då ska jag passa på att dra en liten hälsning härifrån D.H.Ticke. Han vill ha Soundkonvoj med Save the Ice Bear. Och han vill hälsa till alla vakna Dreamhackers. Ja, nu fick du göra det också. Jag ska se och hitta upp din lilla låt här, så ska vi köra den här på en radio. Och ja, jag som sitter här heter Mikael Tapper, known as DJ Astro.